Dette foredraget her i Malmö i år. Nu har jag inte försökt att prata skandinaviska ganska lång tid, men jag hoppas det går ändå. Och jag skulle överbringa en hjärtlig hälsning till alla från Martinus. I kväll skulle jag tala om reinkarnationen som naturlag. Alltså detta att fatta att reinkarnationen inte ska ses som ett religiöst dogm, men att det är en variation av kretsloppsprincipen i universum. Universum är ju kretslopp inuti kretslopp, både ute i universum, i solsystemernas och vintergatornas världar och ner i materien också, i atomernas och elektronernas världar och dyrjärlivet mitt emellan, och vi är inte något undantag. När det gäller en världsåskådning som på samma gång kan vara en livsåskådning, så är det faktiskt något mycket väsentligt. Jag hörde nyligen i dansk TV att det var en utsändelse om den ganska stora självmordsprocent, att en psykolog sa att det var hans uppfattning att en väsentlig orsak till stor depression som kunde föra till självmord var detta att många människor inte hade någon livsåskådning som på samma gång var en världsåskådning. Vi har naturvetenskapens världsbild, men det är egentligen bara ett fragment av en världsbild. Men det Martinus gör med sina kosmiska analyser är faktiskt att han förbinder naturvetenskapens fragment av en världsbild med inte bara en världsåskådning, men med en livsåskådning. Och jag skulle gärna vilja börja med ljusbilden. På den första bilden här, då ser vi medeltidens världsbild. Så som den katolska kyrkan faktiskt konstruerade den på basis av gammal grekisk filosofi, både Ptolemeus och andra grekiska filosofers världsbild, som här blev förenat med kyrkans dogmer. Och det vi ser här, det är en världsbild med jorden som världsalltets centrum. Och kring jorden, där har vi vattnets sfär och luftens sfär och eldens sfär. Och så har vi alla dessa ringar. Ja, egentligen kan vi se detta som om det var en kula man ser tvärs igenom. Så allt detta egentligen är kular kring jordens, som rör sig i olika tempi, olika fart. Och där tänkte man sig att sol och måne och stjärnor, de sitter fast i dessa kristallhimlar som rör sig i olika fart. Och där har vi också, som vi känner det, gyrkretsen från astrologin. Och så har vi där i den yttersta kulan, där sitter vår Herre på sin tron, omgitt av alla sina änglar. När det gäller vetenskapens världsbild, då är det ju liksom inte någon plats för en sådan vår Herre på en tron och änglar med vingar och så vidare. Hur har den vetenskapens världsbild egentligen utvecklat sig? Ja, det var ju olika forskare i renässansen. En Kepler, en Galilei, en Copernicus. Och de började ju att arbeta med instrumenter, med
först små och senare större teleskoper och ommätta och väga och så vidare. Och resultatet av det blev faktiskt, får jag be om den nästa bild, det som vi ser på den nästa bild, nämligen att man bröt hål på den kulan på medeltidens världsbild med jorden som centrum och kom och tittade ut i det stora oändliga universum med kretslopp inuti kretslopp. Galilei, han skrev ju om att jorden inte var centrum och att jorden rörde sig, och det var han också som ställde upp en sådan teleskop och låt folk titta mot hamnen och se skepp genom teleskopet som de inte kunde se med det blotta ögat. Och det var han som sa, allt som kan mätas, det måste mätas, och allt som är omätbart, det kommer att skulle mätas. Och det är egentligen det som har blivit vägvisaren för naturvetenskapen. Men Galilei blev åklagad som kättare, och han blev faktiskt dömd av den katolska kyrkan. Inte som Giordano Bruno tidigare, för han blev bränd på bålet av liknande orsaker. Men genom att säga ifrån sig en del av vad han hade skrivit, bland annat detta med att jorden rör sig, ja, så slapp Galilei för att bli bränd på bålet. Men ändå var det den katolska kyrkan som förlorade, för dens världsbild blev så småningom mer och mer oanvändbart, och vetenskapens världsbild, detta med att mäta och väga och bedöma hastigheter och volymen och våglängder och så vidare, det utvecklades mer och mer. Och man utvecklade teleskoper som var genom man kunde titta längre och längre ut i makrokosmos, det stora universum. Och vad såg man där? Ja, man såg kretslopp inuti kretslopp. Vi ber om nästa bild. Och tekniken utvecklades bredvid vetenskapen, och därigenom förmågan att fotografera också genom teleskoperna. Och till exempel fotografera en sådan stjärndimma, spiraldimma som den här, som ju ser ut som om det var en fantastisk rörelse i den. Men ser man genom teleskopet på den, då rör den sig inte, därför att dens rörelse är ju så långsam i förhållande till vår uppfattning av rörelse, att vi bara har en aning om att den rör sig. Men den visar ju kretslopp inuti kretslopp. Och vi vet att när det gäller solsystemer och vintergator och supergalaxer, så är det kretslopp inuti kretslopp, och partiklar och tomrum. Men får jag be om nästa bild. Man har gått den andra vägen också, ned i så kallade mikrokosmos, ned i materiens värld, fasta, flytande, luftformiga materie, trängt ner i cellernas, molekylernas, atomernas världar, och upptäcker också där, som vi till exempel ser det på bilden här, en förenklad framställning av atomgrundstoffet uran. Vi ser alla dessa partiklar som har deras kretslopp kring kärnan. Och vi vet att inuti atomkärnan, där finns det världar också. Partiklar och tomrum, kretslopp inuti kretslopp. Det är faktiskt den moderna naturvetenskapens världsbild. När det gäller kretslopp, ja, så känner vi det också i en annan variation. Och jag ber om nästa bild. Till exempel så som vi ser det här. Inom naturen
med vattnet som fördampar och allt denna förvandling av flytande materia till luftformiga materia. Luftformiga materia som förtätas till damp och till vatten. Och vi vet också hur den fasta materia kan påverkas. Och vi vet hur det luftformiga existerar bakom. Och det strålformiga har vi ju börjat att känna ganska mycket till också. Så man nu talar om fast materia, flytande, luftformig. Och bakom alla dessa materia, den strålformiga energi, strålar, vågor, energier, krafter och vad man nu kallar det. Det är faktiskt så att jorden är egentligen en stor levande organism med alla sina kretslopp. Där vi ju absolut också är avhängiga av naturens kretslopp. Likadant som vi är avhängiga av jordens kretslopp. Dels kring sig själv, sin egen axel och kring solen. Men inuti vår egen kropp, får jag be om nästa bild, där finns det ju också kretslopp som vi är mycket, mycket avhängiga av. Till exempel så som det är visat på bilden här, blodkretsloppet, där vi, när det gäller de röda årorna där, ser årorna med det friska blodet som går ifrån hjärtats pump och de blåa årorna som bringar det gamla blodet tillbaka till förnyelse. Och vi vet hur det mycket noga står i förbindelse med andedräktets kretslopp och med många, många andra kretslopp inuti vår fysiska kropp. Kretslopp inuti kretslopp. Och du och jag är avhängiga av alla dessa kretslopp. Men på samma gång är det ju så. Och därför talar man ju överhuvudtaget om naturvetenskap. Att forskarna, naturforskarna, har ju fått överblick över många av dessa kretslopps förhållande till varandra. Och till speciella lagar som gäller för dessa kretslopp. Det vill säga att människan, hon börjar att uppleva allt det där. Men på samma gång är det liksom allt det där med Gud och det religiösa och änglar och ett liv efter döden och så vidare. Ja, det försvinner ju bort om det bara är partiklar och tomrum. När det bara är det väsentliga, det som man kan mäta och väga. Och också få överblick över i förbindelse med vibrationer och hastigheter och så vidare. Vad är människan i allt det där? Ja, säger man inom den materialistiska livsåskådningen som ju närmast är en dödsåskådning. Allt det där är bara slump. Och det är bara partiklar, materie, ansamlingar, upphopningar, och det är människan också. Ja, men detta att kunna uppleva dessa kretslopp, detta verkligen att kunna tänka och ha sina känslor och ha sitt samvete, ja, det är resultatet av de kemiska processerna i hjärnan och centralnervsystemet och överhuvudtaget i kroppen, säger man inom den naturvetenskapliga materialistiska åskådningen. Det vill säga att detta att vara ett levande väsen egentligen är något sekundärt i förhållande till det primära som är materien. Och materien, ja, det är alltså partiklar och tomrum. Din och min kropp med alla dessa kretslopp, och jag ber om nästa bild, det är ju också materien. Men när vi nu vet att all materia
är partiklar och tomrum sett i det kosmiska perspektivet, ja också i det naturvetenskapliga perspektivet, och att det är avhängigt av hur våra olika organer är på våglängd med våra omgivningar. Något uppfattar vi som fast, annat som flytande, annat igen som luftformigt. Men alltihop är det partiklar och tomrum, och det är din kropp och min kropp också. Om man kunde göra den mycket, mycket större än den är. Om man tänker sig din eller min kropp förstörd så många, många gånger. Ja, men då skulle man faktiskt inte se oss så som vi ser varandra. Men då skulle man se ett universum. För din eller min kropp är ett universum. Bara mindre än det universum vi är omgivna av. Samma lagar, samma principer går också igenom de fasta, flytande, luftformiga och strålformiga materier som är det som vi kallar oss själva. Men där kommer vi alltså fram i synnerhet till detta med det strålformiga. För det som vi kallar tankar, det vi kallar känslor, det vi kallar idéer, det vi kallar kärlek, det vi kallar hat, det vi kallar samvete och idéer och så vidare, vad är det? Och det vi kallar jag, ja, det kan man inte mäta och väga. Det strålformiga, ja, psykologerna arbetar med det. Men alltså, det finns psykologer som också säger, ja, men det är liksom att det där inte finns en verklig livs- och världsåskådning är drist för. Och det som han uttalade, det finns egentligen outtalt i många människors medvetande. Inte när de mår bra. Inte när de bara är inställd på det fysiska och tillfredsställer det fysiska. Men när de har svårigheter, en kris av en eller annan art. Eller som vi gör det idag, upplever en världskris, en världssituation som är ganska hotande, och får den faktiskt in i vardagsrummet genom tv-apparat eller radio och genom tidningen, ja, då är det ju att det liksom är många som tycker det skulle vara bra att kunna ha ett överblick och kanske kunna förstå om det överhuvudtaget finns någon mening med allt det som händer, både världskrisen och den enskilda människans kris. Men det är faktiskt något sådant Martinus ger svar på, att det finns det. Och just det där med tv och radio, så det kan vi ju ta som exempel. Också det jag står och pratar här nu. Egentligen så är jag osynlig. Alla mina åhörare är osynliga också. Ja, det är riktigt, vi ser varandras kroppar. Vi ser verkningar som var och en av oss skapar i fysisk materia. Men om jag skulle tiga, och mina åhörare också tiga, då är det ju inte mycket vi upplevt av varandra. Detta kunde ge uttryck för sina tankar, sina känslor, sina idéer, sina minnen, sina upplevelser. Ja, men det är ju något som annars inte skulle vara tillgängligt för andra. Det vill säga att det är något inom oss som är osynligt, ogripbart med fysiska sinnen. Ja, men vi är ju en del av hela universum, hela världsalden. Och samma principer som genomströmmer oss och vi är baserade på, det är hela universum baserat på.
Du och jag är ett levande väsen. Och vad är det att vara ett levande väsen? Ja, det är ju bland annat det. Att uppleva kretslopp i förhållande till andra kretslopp. Att uppleva rörelse i förhållande till andra rörelser. Rörelse i tiden. Rörelse i rummet. Rörelse i materien, i stoffet. Ja, för om något är fast eller flytande eller luftformigt i förhållande till vår fysiska kropp, ja, men det är baserat på olika rörelser nere i atomernas världar. Olika vibrationer. Men det är du och jag som upplever det. Jag kan säga att det är fast, det är flytande, det är luftformigt. Det är du och jag som upplever hur i nuet det vi kallade framtiden förvandlas nu och blir till det förflutna. Rörelsen i tiden. Men därför försvinner det ju inte. För vi kan komma ihåg mycket från det förflutna. Finns i vårt minne. Har förvandlats till något osynligt. Till tankar och känslor och minne. Ja, allt det där osynliga, det är något mycket viktigt och väsentligt. Var finns det? Ja, det finns ju hjärnan och centralnervsystemet. Men det finns inte bara där. Krafterna, de elektriska krafterna. Och naturvetenskapen går så långt att de säger att människan är en elektrisk varelse. Men på samma gång vet den faktiskt inte vad elektricitet är för någonting. Den kan användas i många olika variationer. Men vad elektricitet egentligen är, det vet man inte. Det är livskraft, säger Martinus. Och elektriciteten i sig själv, den är ju osynlig. Ja, vi kan tända lampan. Och det vill säga att vi kan uppleva en verkan av elektriciteten. Men elektriciteten, den försvinner ju inte därför att lampan går sönder. Den finns kvar. Vi upplever den bara inte. Vi upplever inte television och radio just nu. Därför det inte finns sådana transformatorer som förvandlar dessa våglängder till ljusvågor och ljudvågor. Men det finns ändå. Ja, för bakom den grova materien, den som bildar sig som fast och flytande luftform, där finns den strålformiga. Och den genomströmmar alla andra materier. Den finns i det så kallade tomrummet mellan partiklarna. Det så kallade tomrummet är inte tomt. Varken det där ute mellan stjärnorna eller i din eller min fysiska kropp eller nere i cellernas och atomernas världar. Och det är där vi har det väsentliga. Det är där vi har det som håller ihop atomsystemer, som håller ihop solsystemer, som håller ihop vintergator, som för en tid håller ihop din fysiska kropp och min fysiska kropp. Det är det som är det levande. Men det kan inte mätas och vägas. Och det är det som försvinner från den fysiska kroppen vid den processen vi kallar döden. Så man därför tror att det är slutet på livet för den levande varelsen. Men det är det inte, säger Martinus. Döden är en födelse till ett annat tillstånd. Martinus kallar den födelse nummer två. Och likadant som det är födelsehjälpare när vi föds till denna fysiska värld, så är det födelsehjälpare också när vi genom den så kallade dödsprocess föds till livet i den strålformiga världen.
Där skillnaden är att då har vi inte, i alla fall i en period, någon fysisk kropp. Men är strålväsen så som du och jag primärt också är det just nu. Men strålväsen bakom en fysisk kropp, som uttrycker sig genom en fysisk kropp. Det är skillnaden. Men när det nu gäller den där fysiska kroppen med alla dens kretslopp, då måste vi ju erkänna också att en verkan av alla dessa kretslopp, det är kroppens förvandling. Innan jag tar bort den bilden, kanske någon har tänkt, varför ser man människan ligga ned här? Ja, men det är inte så att människan ligger ned här. Men det är så att här ser vi faktiskt från ett mikroklot, och det vill säga egentligen från ett elektron utanför den kroppen. Där ser man emot din eller min kropp som en vintergata. Och när det gäller universum, då är det inget upp och ner. Det du och jag kallar upp och ner, det är ju något i förhållande till jorden och jordens dragningskraft. Och om vi tog till Kina, då skulle vi ju inte uppleva att gå med huvudet neråt. För upp och ner, det är i förhållande till jorden. Och det vi ser här, det är en hel vintergata, så som din och min kropp också är, i förhållande till alla de miljoner av levande väsen som lever och rör sig och är till i det universum. I honom lever och rör oss och är och vi, har vi ju lärt i barndomen. Ja, men det är ju i världsalltet. Inte en gudfader med långt skägg på en tron, men själva det levande världsallt, vars skapande kraft och genomström strömmar alla världar. Både supergalaxerna och världarna inuti atomkärnan och mitt emellan där du och jag lever. När det gäller den nya världsbilden Martinus har givit oss, då är det inte något som tar bort naturvetenskapens världsbild, men det är något som gör naturvetenskapens världsbild levande. Och det är det som är det väsentliga. Och därigenom blir det både en världsåskådning och en livsåskådning. Och det blir inte bara ett utomordentligt stort, jättestort universum, som med alla dessa partiklar och tomrum gör oss svindla och tycka att det är allt för stort. Men för vad är storlek? Du och jag är stor i förhållande till celler, molekyler och atomer. Men vi är små i förhållande till jorden och solsystemet och vintergatan. Så vi är både stora och små. Det är relativa förhållanden. Och det är inte det väsentliga. Men det väsentliga i den förbindelse, det är att både atomerna och cellerna och molekylerna och så vidare, organerna och du och jag och jorden och solsystemet och vintergatan och supergalaxerna är levande väsen inuti levande väsen som bildar universer och materier för varandra. Både fasta, flytande, luftformiga och strålformiga materier. Och alla lever och röres och är och vi i det levande universum, som är det man med ett gammalt ord kallar Gud. När det gäller den världsbilden, och det nu gäller den där kroppen som på samma gång är ett universum, ja, men då vet vi ju att den där kroppen, den
den förvandlas ganska mycket inom ett liv. Om man nu tar det vi kallar ett liv i vanlig förstånd från fosterstadien i 9 månader, födelsen, barndomen, ungdomen, den mogna åldern och ålderdomen, och så den så kallade döden. Får jag be om nästa bild? Ja, då är det att vi faktiskt här kommer in på kroppsförnyelsesprincipen, som Martinus kallar det. Han säger att här finns 2 variationer av kretsloppsprincipen. Och den ena, det är kroppsförnyelsen eller kroppsförvandlingen. Och den andra, det är medvetenhetsutvecklingen. Här ser vi en tavla målad av den stora venetianska renässansmålaren Tizia. Den finns, originalet finns i National Gallery i London. Och den är ganska intressant, därför den visar 3 olika självporträtt av Tizia. Och känner man till hans målteknik, då är det mycket som tyder på att han verkligen har målat den i sin ungdom och den där i sin mogna ålder. Och där har vi helt tekniken från hans ålderdomstavlor där han närmade sig 90 år. Det är ju ganska stor skillnad när man ser dessa 3 ansikten. Men det är Tizia. Och före ungdomen där var han ju ett barn. Och före barndomen var han ett foster i sin moders organism. Där han i dessa 9 månader genomgick ganska många förvandlingar. Från dess att sädcellen och äggcellen smältade ihop och bildade en kopplingscell. Som så småningom förvandlades och utvecklades. Där den faktiskt genomgick utvecklingsstadier som påminner om växtrike och om djurrike. Och så föds så en människobarn. Och så kommer ungdomen. Ungdomen, där allt det ännu liksom är dolt, som börjar att spira fram i människan i ungdomens vår. Och sedan gärna skulle nå sin höjdpunkt, sin kulmination i den mogna åldern. Och gradvis degenerera genom ålderdomen. Alltså barndomens vinter, ungdomens vår, den mogna ålderns sommartid och ålderdomens höst. Det är samma princip egentligen. Och då är det så att många människor menar, ja då slutar det, för då kommer döden. Men enligt det kosmiska perspektivet slutar det inte med den processen vi kallar döden. När det gäller förvandlingen av kroppen i ett sådant långt liv som Tizian hade, tänk bara inom en period på några få år, då förnys kroppen. När det gäller cellernas, molekylernas, atomernas och elektronernas världar, då är det faktiskt, det är inte samma kropp. Det är egentligen en kroppsförvandling. Man kan jämföra det med vissa insekters utvecklingsbana som är annorlunda än vår. Jag tänker på sådana som är lav, puppe och så sedan blir fjäril eller något annat. Det är ett jordliv, men det är liksom de dör flera gånger och lämnar bakom sig en gammal kropp som inte duger mer och framträder i en ny
Så där har vi en kroppsförvandlingsprincip. Där det liksom är att hela den gamla kroppen stöts bort på en gång. Men den jordiska människan har utvecklats mer när det gäller kroppsförvandlingsprincipen än dessa insekter har. För vi har nämligen denna gradvisa förvandling. Man kan ju fråga här, var finns det barndomens ansikt? Var med den lilla Tizian upplevde sina omgivelser? Det är dött. Var finns hans ungdoms ansikt och kropp? Det är döda. Och ser vi på den gamla Tizian, var finns den mogna ålderns och ungdomens och barndomens Tizian? Det är döda. Men Tizian finns där. Och Tizian minns sin mogna tid. Där det var en hel del när det gäller i synnerhet det fysiska han kunde göra som han inte kan i sin ålderdom. Och som det gäller för många gamla människor minns han ungdomens tid och kanske i synnerhet barndomens tid. Det är inte borta. Även om den fysiska barndoms- och ungdoms- och mogna ålderskropp är borta. Nefertitian kan ju säga jag. Och Titian som var en genial konstnär. Men det är inte bara något som gäller geniala konstnärer, det gäller alla. Kan i förhållande med deras talanger och förmåga ha överblick över kretslopp och samla tankar och känslor och idéer och så vidare med upplevelser och minnen inom det vi kallar ett medvetande. Och baserat på det medvetande så småningom som han gör erfarenheter, ja, då kan han ju börja att påverka den fysiska materie en stor konstnär. Ja, han har ju verkligen, om han är skulptör eller han är målare eller han är konstnär på ett annat sätt, då arbetar han ju med den fysiska materie och låter faktiskt sin andes kraft genomstråla och levande göra den fysiska materien. Ja, men det är ju det Gud också gör. Ja, men alltså människor är ju egentligen små gudar, små medskapare. Inte bara om man skapar konstverk som Titian gjorde, men också allt annat som människor skapar. Ja, men det är ju egentligen materialisationer. Materialisationer, vill man säga, nej, det är ju något sådant märkligt, mystiskt och övernaturligt som för sig går vid seanser och så vidare. Nej, det kan du göra, det riktigt. Men allt vad som händer när du eller jag ger uttryck för vad vi tänker och känner och upplever och våra idéer, både när vi talar men också när vi arbetar och skapar något, ja, men det är ju något som är osynligt som därigenom blir synligt och skapas i materien på olika sätt. Det är materialisationer. Och det är faktiskt en utveckling av ett medvetande, ett skapande medvetande som ligger bakom. Där det är materien som är det sekundära. Det är väl inte skogen som skapar skomakaren, men skomakaren som skapar skogen. Det är det levande väsendet, skaparen och upplevaren med sin skapare upplevelsesförmåga av sina tankar och känslor och idéer och så vidare. Det är det som är det väsentliga. Och även om den gamla kroppen dör, så dör det levande väsentet inte. Det finns detta jaget. Jaget som upplever rörelsen i tiden och i rummet och i materien. Och rörelsen i sitt eget medvetande i den strålformiga materien. Men håller ihop det. Varför? Därför jaget, som vi alla upplever som ett fast punkt,
Det är ju det som upplever rörelsen. De sätter igång nya rörelser. Ja, men det är ju därför att jaget är kontrasten till alla rörelser. Jaget är stillheten. Det eviga nuet. Jag är den som jag är. Ja, men det är ju Guds namn. Ja. Men det innerste i var och en av oss är ett med Guds namn. Är ett med det gudomliga. Så som alla de största visar som har levt på jorden, var och en på sitt sätt, har försökt att lära människor. Och det är det samma Martinus lära människor. Inte genom att vilja skapa en ny religiös sekt. Inte vill att säga att nu ska du tro så där så blir du frälst, och gör du inte det så går du förlorad och går till helvete och så vidare. Inte alls. Martinus lägger fram i sina symboler, får jag be om den nästa bild, och i sina böcker just den världsbilden som, om den kan inspirera sökande människor, kanske kan ge dem en hjälp till självhjälp, till att finna just meningen med deras eget liv och med hela mänsklighetens liv, och fatta att det finns inte någon obetydlig människa. Var och en betyder något. Och var och en av oss är ett stort kretslopp där, som det heter symboliskt, om vi fattar symbolet, Adam blev tagit av leret. Och det vill säga utvecklingen helt ifrån mineralriket vidare genom växtriket, symboliserat med den röda färgen, där i övergången mellan växtrike och djurrike, det hände som är symboliserat som Evas skapelse. Och det vill säga spaltningen i speciella feminina eller kvinnliga kroppar och speciella maskulina eller manliga kroppar. Det är de degenererande växter som börjar visa det principet, som utvecklats mer och mer i djurriket och ju också hos den jordiska människan, som i den utvecklingen befinner sig här som degenererande djur. Inuti vars medvetande och kropp det mänskliga utvecklas. Så i det perspektivet är vi på väg att bli människor, men är ännu inte riktiga människor. Är som de gamla egypter, symboliserade genialt med svingsen, halvdjur och halvmänniskor. När det nu gäller sådan kretslopp som rör sig över miljoner och 8 miljoner av det vi kallar år, och kanske en period har varit i förbindelse med jorden, men också med andra klockuniverser. Vi har varit djur, men inte sådana djur som finns här på jorden nu, men något liknande. Och vi har varit växter. Och mineralriket, ja, men det uppfattar man ju som en död värld. Men det är inte någon död värld. I mikrokosmos, även i en diamant, är det rörelse. Det är den mikrokosmiska värld som faktiskt börjar förvandlas in i vår mellankosmiska värld, som Martinus kallar det. Och det är reinkarnations- eller kroppsförnyelsesprincipen och utvecklingsprincipen som ligger bakom den förvandlingen. Till större och större frihet. Vi har större frihet än djuren, vi har frihet till att tänka och överblick över orsak och verkan inom vissa områden. Djuren har större frihet än växterna, som är bunden till deras rot. Mineralerna har ännu inte någon dagsmedvetande överhuvudtaget i den fysiska världen, men de har det i en andlig värld. Det är därför snökristaller är så vackra. Vi kan ju en sådan vinter som nu se isblommorna på rutan, en hel skog
Och det ser vi i familjeskapet mellan mineralrike och växtrike. Nu kan man mikrofotografera snökristaller. Varenda snöfnuk består av många snökristaller. Och se vilka vackra konstverk de är. Där sjutalsprincipen går igenom dem alla. Ja, det är verkligen så. Som den stora forskaren Niels Bohr från Danmark sa. Att han började att se individualitet hos atomerna. I alla fall har man aldrig hittat två snökristaller som var lika. Och man har fotograferat i tusentals. Och professor Lundmark i Lund, avliden av professor Lundmark. Han var en forskare som också var framsynt. Han sa att det skulle inte förvåna honom om framtidens astronomer såg på klotorna som levande väsen. Så det är det som sådana pionjärer inom naturvetenskapen liksom börjar ana. Och det är det Martinus drar fram i sin världsbild. Men så att det hänger ihop. Och när det nu gäller den jordiska människan som befinner sig här. Och det är kretslopp in i kretslopp. Så vill det säga att också ett sådant kretslopp som rör sig över miljoner och miljarder i så lång tid att vi överhuvudtaget inte kan uppfatta det med siffror. Så är det mindre kretslopp inom. Och det är bland annat reinkarnationskretsloppet. Vi befinner oss här. När vi dör, då betyder det att den strålkroppen som alltså finns i tomrummet mellan partiklarna och som är en del av ett kraftfält som omger den fysiska kroppen. Med gammal uttryck kallas det en aura. Med den processen vi kallar döden, då drar strålkroppen sig ut ur den fysiska kroppen, förenar sig med kraftfältet som den är en del av. Och tillsammans lämnar de den fysiska kroppen som blir ett lik. Men det är inte den levande människan som är död. Den levande människan har gått bort, som vi också säger. Det är ett mycket bättre uttryck. Gått bort vart? Ja. Till ett kretslopp i dessa världar. Innan en ny inkarnation på det fysiska planet. Så nu började jag föredraget med att tala om den danska tv-utsändelsen och psykologen där. Och där de också talade om självmord. Och då kan man ju ställa frågan, ja men vad med en människa som begår självmord? En människa som begår självmord kommer att uppleva att det kan man inte. Man kan inte döda sig själv. Man kan ta bort den fysiska kroppen. Det är möjligt. Men livet är något vi är och inte något vi har. Den fysiska kroppen har vi och den kan vi ta bort. Men strålväsendet, det lever kvar. Och även om en människa som tar sitt eget liv, som vi säger, och du gör det i en depression, då lämnar den kroppen. Ja, då betyder det att vederbörande väsen, liksom alla, när de dör eller lämnar den fysiska kroppen, i en period är ett foster, ett andligt foster. Som liksom det lilla fysiska fostret är innestängt i sin egen lilla värld innan det föds till en större värld. Så är också det andliga fostret som går igenom död nummer två innestängt i sin egen tanke- och känslovärld. Och är det så att det är en människa som är död i en depression, då kan den värld naturligtvis vara
ganska obehaglig. Men jag sa att det finns födelsehjälpare, och det gör det till den människan också. På samma gång som det spelar en roll att varenda kärleksfull tanke som en människa skickar till en annan, om vederbörande är i den fysiska världen eller är på det andliga planet, det spelar ingen roll. Våra kärleksfulla tankar och bön, det spelar en roll. Så när det bara gäller det att mäta och väga och så vidare, ja, men då var det liksom allt det där gamla religiösa och inte minst bönen som har spelat en stor roll för människor, är något som liksom har gått bort. Men Martinus understryker att bönen är något mycket, mycket viktigt och väsentligt. För därigenom sker ju det att den strålformiga, för de fysiska ögon osynliga människan, öppnar sitt medvetande. Ja, faktiskt för hela universums medvetande, varut vi alla lever och rör oss och är till. Och då går tankarna till den vi skickar dem till. Och när det gäller det väsendet som har gått bort ifrån den fysiska världen, ja, så spelar det också en roll att det väsen kan vedja och har lärt det redan här. För då kommer hjälpen. Då kommer födelsehjälparna. I alla fall. Och den som kanske har försökt att ta sitt eget liv kommer att lära att det kan man inte. Men för likadant som alla andra människor, en vacker semesterperiod i dessa världar, där man upplever så mycket eller så lite som ens känslokropp, baserat på mänsklig samkänsla, kärlekskänsla, har utvecklat. Och likadant ens intelligenskropp, intuitionskropp och minneskropp. Döden är inte något vi ska vara rädda för. Men det naturliga när det gäller den andra födelsen som döden är, det är inte att det är baserat på depression eller ångest eller vrede eller hat eller andra negativa tankar ska vara en oftast bara kort period där människan har stängt in sig i sin egen negativa tankevärld. För om vi upplöser dessa tankar innan vi lämnar den fysiska världen, arbetar med oss själv till att upplösa negativa tankar, ja, men då kommer döden att bli en vacker solnedgång från den fysiska världen och en vacker soluppgång till de andliga världen. Det är säkert många här som har läst böckerna om livet efter livet, som ju nedan visar hur forskare och läkare nu börjar intressera sig för att döden inte är slutet på livet. När det gäller upplevelsen i dessa världar, då är det inte ämnet för mitt föredrag ikväll, det kan jag behandla någon annan gång. Men jag ska bara säga så mycket att där är det faktiskt jordens känslokropp, intelligenskropp och intuitionskropp vi får uppleva. Likadant som vi nu upplever jordens fysiska kropp. Vi är de högst utvecklade fysiska cellerna i jordens kropp. Den jordiska mänskligheten bildar tillsammans vad vi kan jämföra med vår egen hjärna inom jordklotets kropp. Det var en gång en författare som skrev om klotan i universum är bebodda. Då
kanske jorden närmast är ett sinnsjuk, är universums sinnsjukshospital. Men så är det nu inte. Jorden är en mycket, mycket högt utvecklad klot. Tänk vilket paradis den egentligen kunde vara om vi inte skapade förorening. Om vi verkligen kunde fördela godarna på jorden så att det inte var människor som skulle dö av hunger, av sult. Och andra människor på andra platser på kloten som äter och dricker sig igen. Tänk om man verkligen kunde ha begrepp som frihet och jämlikhet och broderskap, som betyder syskonskap, på jorden. Och skapa fred och frid istället för som vi ser det nu. Det är människorna som ännu inte är färdiga. Jorden är så att säga färdig. Martinus säger att jorden i sin nuvarande inkarnation ska uppleva kosmisk medvetande. Vilket kommer att betyda att då har mänskligheten skapat jordens förenade stater och verkligen skapat en värld av fred och frid, av frihet och jämlikhet, baserat på broderskap. Men det tar någon tid ännu. Men det jag gärna vill understryka med det här, det är att väl får vi besöka underbara världar i en period, intervall mellan två fysiska inkarnationer. En skön semester, som inte betyder en semester där man ingenting ska göra eller uppleva, men tvärtom mycket, mycket spännande. Men som jag sa, det var ett kretslopp vi ska återvända. Det betyder inte vi ska bli mineraler och växter och djur igen. Det repeterar vi ju i moders liv i de 9 månader. Väsendet som befinner sig här mellan två fysiska inkarnationer, i jordklotets minneskropp, i salighetsriket som Martinus också kallar det, har där möjlighet att uppleva flera av sina inkarnationer som ett ödesmönster och se varför det var så, varför så där, varför det mötte sådana människor, varför det var inkarnerat på jorden, varför det var inkarnerat i en sådan miljö och så vidare. Allt det där som absolut inte slöpp. Och de har upplevt dessa världar och de väsen som är hemmahörande där och längtar efter att komma vidare i sin utveckling. Och det är den längtans energi som från tusentals av väsen faktiskt bildar en sfär kring jorden av extasenergi. Och när män och kvinnor på jorden upplever den och längtar varandra med deras extasenergi, och där de ödesmässiga förhållanden finns, där finns dragningskraften, och då dras ett sådant andligt väsen just till jorden, till ett sådant land, till ett sådant miljö, till en sådan fäderna och mödrarna släkt och sådana föräldrar, där det väsendet, kvinna eller man, just nu kan få uppleva det som är det bästa för hennes vidare utveckling, både av det obehagligt goda och av det behagligt goda. Så där ser vi ett sådant kretslopp. Men det är många av dessa kretslopp som så småningom, om vi tänker oss två visor likadant som på en klocka, den långa och den korta, där den långa går runt och runt medan den korta bara flyttar sig en liten bit. Ja, där står vår korta visor, den står någonstans här, och den långa, den går runt och den går runt, och för varje gång då flyttar den korta sig längre och längre upp emot det som stjärnan där symboliserar, nämligen kosmiskt medvetande. Så Martinus understryker att varenda människa är på väg emot, att det faktiskt är skapelsen av människan i Guds avbild, efter Guds liknelse. En människa som, när hon hinner dit i sin utveckling, inte mer ska vara avhängig av reinkarnationen.
Därför att då är det hon, människan själv, som med sin skapade kraft, sin vilja, sina tankar och känslor, som har avbalanserat så intuitionen kan slå in i dagsmedvetandet. Då är det hon som nu kan materialisera så mycket att hon inte bara skapar konstverk eller hantverk eller allt annat som människor skapar, men har kommit på våglängd med själva universums skapande kraft. Och därför också genom tankekoncentration kan skapa, materialisera sin fysiska kropp och istället för att dö kan upplösa den fysiska kroppen. Och därigenom kommer väsenden att bli gudomliga medarbetare och medskapare i universum. Det är vårt mål nu, men det är på samma gång startpunktet till något ännu högre och mycket spännande. Men vägen dit, ja, den går, får jag be om nästa bild, baserat på principen som vi ser här. För vartenda väsen igenom hennes öde i vardagen. Och vad är ödet? Ja, det är också en variation av kretsloppsprincipen, som jag ska behandla mycket mer i mitt nästa föredrag. Men det är baserat på, visar Martinus här, i det symbol han kallar evighetskroppen, det levande väsens evighetskropp, som visar de, symboliserar de, eller det innerste, tre eniga principer. Det är bara ett princip, men det är tre eniga principer. Det vill säga att det är skaparen och upplevaren med sin skapare upplevelsesförmåga, och det vill säga förmågan att skapa och uppleva genom materien i alla dens strålformiga, luftformiga, flytande och fasta variationer. Bakom finns det fasta punktet, det eviga nuet, jag är den som jag är. Men det väsen som genom energi som utstrålar ifrån henne så något som hon får skörda, skapar åsaker som hon får uppleva som vetan. Sett i det här perspektivet finns det inte något väsen i världsalltet som inte själv är den innerste orsaken till det man kallar hennes öde. Men ofta ser det ju så ut som om att den människan är ju absolut inte orsaken till det där eller det där hon kommer att uppleva. Nej, för vi har ju inte överblicket i tid när det gäller reinkarnationsprincipen. För vi har den nästa bild som är den sista jag ska visa ikväll. Där ser vi evighetskroppen, eller en liten del av den, satt i förbindelse med en annan variation av kretsloppsprincipen, nämligen reinkarnationsprincipen. Vi ser jaget och skapar upplevelsesförmågan, och vi ser alla dessa energier som utgår ifrån det levande väsendet eller återvänder till det levande väsendet i mindre våglängder eller större våglängder. Och där ser vi den figuren satt in. Om vi nu tänker oss det levande väsendet symboliserat här, så symboliserar det den nuvarande inkarnationen. Inkarnationen och tillbaka i det förflutna, där vi kan tänka oss längre och längre tillbaka. Och de kommande inkarnationer som väl ligger in i framtiden, men som en författare kallade in i sina böcker, framtiden har redan börjat. Ja, om vi nu bara ser till ett mindre perspektiv, är samma princip, ett perspektiv vi har överblick över, då fattar vi det bättre. Då kan det symbolisera idag eller igår eller i förgårs och tidigare dagar, imorgon och i övermorgon och kommande dagar. Och då är det ju inte svårt att fatta, för det har vi erfarenhet för, att vi kan skapa orsak, en orsak vars verkan kanske
upplevs i slutet på samma dag. Fanns ju också en orsak vars verkan snabbt kommer tillbaka. Men vi kan också skapa orsaker vars verkan kanske först kommer imorgon, eller kanske i övermorgon eller kommande dagar. Det är helt naturligt. Som också detta, vi kan uppleva en verkan vars orsak var igår, eller kanske i förrgårs eller längre tillbaka i det förflutna. Där har vi överblick över det. Och vi tycker det är helt naturligt. Men om vi ser på detta som reinkarnationer med intervaller emellan, där vi är i de stålformiga världar, som kosmiska dagar med kosmiska nätter emellan, då är det samma princip som finns bakom. Att vi kan så något som kommer tillbaka i samma inkarnation, men vi kan få skörda något som blir sådd tillbaka i det förflutna. Och vi kan så något som vi kommer att få skörda någon gång in i framtiden. För vi skapar vår framtid, både vad vi ska uppleva i de andliga världar och vi ska uppleva i kommande inkarnationer. Mycket av det skapar vi genom våra tankar och känslor och handlingar redan nu. Men det är ju inte bara en kroppsförvandling och kroppsförnyelse. Vi ser det mörka här och lyser det framåt. Det betyder dels att vi utvecklar en förmåga att skapa kroppar, varigenom de andliga skapande krafter kan stråla i större och större mån. Ja, därför att det är en andlig utveckling som pågår till större och större friheter. Men frihet under ansvar. Vi måste ta konsekvenserna, verkningarna av de orsaker vi skapar. Men det är det vi lär av. Och det som pågår på jorden nu, och som jag ska tala mycket om i mitt nästa föredrag, om världssituationen och den enskilda människan och kretsloppsprincipen och ödet. Ja, det är faktiskt att jorden och mänskligheten befinner sig inuti en krissituation, som också står i förhållande till att vi är mikroväsen inuti ett makroväsen som just nu upplever en stor andlig kris innan upplevelsen av den stora födelsen eller kosmisk medvetande. Det spänningstillståndet från jordens andliga medvetande strålar in i dens fysiska dagsmedvetande, och det vill säga i dens hjärna, och det vill säga i den jordiska mänskligheten, som får uppleva allt det som den yttre spänningen. Och då kanske en och annan vill säga, ja men varför ska du och jag uppleva allt det där, därför att det är sådan makroväsen upplever det, varför ska det vara vårt öde? Ja men det är ju inte slump att du och jag är född på jorden, att vi drogs just till jorden. Och också för de flesta av oss gör det i kommande inkarnationer. Det gör vi därför att här kan vi just få den undervisningen som kommer att föra oss själva fram till kosmisk medvetande. Innan, därför att tiden går snabbare för oss på ett sätt, men långsammare upplevs det på ett annat sätt. Martinus talar om att inom en period kortare än 3000 år finns det ett riktigt människorike på jorden. Men länge innan dess har fler och fler människor fått kosmiska glimtar och kosmisk medvetande. Det vill säga att då är det hjärnceller i jordklotets hjärna som öppnar sig för den nya världsimpulsen. På det sättet spelar var och en av oss en roll. Vårt öde är en del av mänsklighetens öde och förbundet med jordklotets öde. Men Martinus kallar på samma gång jordklotet för vår skyddsande nummer ett. Det är makroväsen som är så närmast. Och säger jordklotet den nu med sitt medvetande inställt på gudomen, på försynen.
Och det är gudomens vilja på det stadium i utvecklingen där vi befinner oss nu, att jorden ska förvandlas från att vara en värld som är en intellektualiserad djungel där djävuls medvetande dominerar som det gör just nu. Och det gör det därför att det måste utlevas. Men den enskilda människan spelar i hela den processen en mycket, mycket viktig och väsentlig roll. För desto mer den enskilda människan kan övervinna djävuls medvetandet inom sig själv, sina egna negativa tankar och känslor, och utveckla det mänskliga, det som Kristus kallade himmelriket inom er, för det är det som är det mänskliga inom oss. Och då kan man säga, men vad kan vi göra i den världssituation som kanske kommer och följer till tredje världskrig eller liknande? Det du och jag kan göra, ja, det är att vi inom den lilla del av världsalltet som är vår vardag, att vi med våra tankar, med våra känslor, med våra handlingar, med vårt sätt att vara, mer och mer kan bli levnadskonstnärer som gör livet något lysare och lyckligare och bättre för våra omgivningar. Så det är det som är meningen med människans liv. Och det är det som var och en av oss, även om liksom en konstnär, måste göra många skisser och försök och så vidare innan det kommer ett färdigt konstverk. Ja, då har vi ganska många liv också där vi ska uppöva detta och bli levnadskonstnärer. Men det är inte någon av oss som inte är på väg mot det, och därigenom mot något ännu större. Och bakom det, ja, där ligger kroppsförnyelsen och medvetenhetsutvecklingen. Och bakom det finns det jaget, varigenom var och en av oss, antingen vi är medveten om det eller inte, är ett med gudomen, ett med fadern som Kristus lärde oss, ett med hela världsalltet, där det inte finns annan död än den död det finns i vår värld som negativa tankar, känslor och handlingar och tro på döden. Men i kosmos finns det bara liv. Tack för ikväll. Till exempel finns det ju detta att människor kan bli psykisk, vad kallar man det på svenska, skadade, psykisk, mentalt skadade och så. Och ju kan vara helt ansvarig, säger vi på danska, vad säger man på svenska? Utvecklingsstörda. Ja, utvecklingsstörda. Och där säger Martinus, det är människor som på ett eller annat sätt har levt emot lagarna och får verkan på det sätt, bland annat. Alltså om en människa verkligen dricker sig ihjäl, alltså blir alkoholist, eller genom knark, något som kanske är mycket aktuellt att tala om idag, att då förstör man inte bara något i sin kropp och sitt medvetande just nu, men då kan man förstöra förmågan att bygga upp en naturlig kropp i sin kommande inkarnation. Men även det är något som människan kommer att övervinna och få hjälp dels från den fysiska värld och jo naturligtvis från den andliga värld också, och kommer att övervinna det där. Hur lång tid det dröjer avhänger av hur mycket som är förstört, men även det där kan på längre sikt också föra till något gott. Nämligen att människor som har varit igenom något sådant har en sådan medkänsla och samkänsla och kärlek till sådana utvecklingsstörda människor att de gör allt vad de kan och har utvecklat speciella talanger och förmågor för att hjälpa dem. Och när de känner genom deras samvete att de måste hjälpa, att de inte, absolut inte känner det som ett offer, även om de inte dagsmedveten vet om det, så är det därför att de själv
någon gång i det förflutna har varit igenom det där och faktiskt därigenom har utvecklat dels en speciell medkänsla och också en speciell tålamod och speciella förmågor till att hjälpa andra som nu måste igenom de svårigheter få komma vidare. Men hur blir det med människor liksom som är instängd i ett mentalt mörker, som ni säger, den har depressionstankar och liksom har stängt in sig själv och kommer på ett sjukhus där läkare ger den patienten medicin som ska vara bakom att bli våldtagen, men den blir ner istället, den blir besvärad och den har inget initiativ och så. Den rår ju liksom inte för det där. Hur blir det med en sån människa? Ja, i många fall blir det ju inte så mycket av det, den människan i den här inkarnationen. Men när människan dör kommer hon ju att få hjälp på det andliga planet. Och det där kommer att ge henne i det undermedvetna vissa erfarenheter, även om hon inte kommer ihåg det i sin nästa inkarnation. Och även om depressionen för en människa in i den ena variationen eller den andra variationen av mörkret, så är alla variationer av mörkret något som kommer att övervinna, även om det kanske går några inkarnationer. För mörkret är ju, ja, man kan säga, om det inte fanns mörkret, om det inte fanns lidande, om det inte fanns svårigheter och så småningom därigenom erfarenheter om vad som för till lidande, till mörker och till svårigheter, så fanns inte det som man kallar den heliga anden. För den heliga anden och visdomen, ja, det är ju faktiskt det att människan får vetande om mörkret och vad som orsak skapar mörkret, och genom det vetandet och de erfarenheter och den mättnad som uppstår i medvetandet längtar efter och så småningom utvecklar talanger och förmågor till att uppleva och skapa ljuset. Det hänger ihop. Om inte det fanns en förmåga att uppleva mörkret, så skulle det inte finnas heller en förmåga att uppleva ljuset. Men kan man då genom bön åkalla, hjälpa en sån människa ifrån ett sånt lidande redan här på jorden? Ja. Den slipper gå över i den ljusa världen. Man kan hjälpa i någon mån. Man kan inte ta bort en människas karma, ändra en människas öde, om det är nödvändiga erfarenheter som den människan måste igenom. Men ändå spelar bön och förbön en mycket, mycket stor roll. För genom positiva tankar som man skickar till en annan människa, antingen den människa finns i den fysiska världen eller den strålformiga världen, så går, och dessa tankar förbindes med koncentration på försynen, på gudomen, så går dessa tankar in i vederbörande människas aura. Och man kan i alla fall bedja om att den människan får kraft och styrka och tålamod till att komma igenom sina svårigheter. Och en sådan impuls, det kan betyda så mycket att den går in i vederbörandes aura, så den människan då kanske får en större möjlighet att kontakta sådana andliga väsen som kan ge dig inspiration och impulser från den strålformiga världen. Så det betyder något. I huvud taget måste man säga att vi säger ibland att tankar är tullfria, men det är inte riktigt. Det är så att likadant som alltså positiva tankar skickas till andra människor, där avstånd inte spelar någon roll, och om det är fysisk eller psykisk plan inte heller spelar någon roll, då måste man säga på samma gång att negativa tankar, ja, det är ju också något som ska, är orsaker som kommer att skapa verkan. Och bland annat
psykosomatiska sjukdomar. När negativa tankar som vibrerar i kraftfältet eller auran, där de strålar in från vårt övermedvetande, ja, då strålar de ju in i hjärnan som gör en transformatorstation byggt upp av levande celler, och genom centralnervsystemet uppmagnetiserar blodet och kommer blodet runt till alla organer, celler, molekyler, atomer, ja, vibrerar i tomrummet i det universum som är vår fysiska kropp. Och där det kanske finns bara en liten disposition till vad vi skulle vilja kalla en sjukdom, men man också, om man ska se det som ett universum, kan säga till en större eller mindre katastrof i det universum. Ja, där kommer dessa negativa tankar, om de fortsätter och fortsätter, då kommer de faktiskt att sätta igång en katastrof i det universum. Om det blir i magområdet eller hjärteområdet eller ett annat område av organismen, ja, det är ju avhängigt av vilka dispositioner man är född med. Men där spelar det en utomordentligt stor roll. Vi vet ju också, många av oss känner, därför att bara det att vi finns tillsammans här ikväll, det visar att vi har sådana intressen, att vi faktiskt arbetar med sådana tankar och känslor av mycket fina våglängder. Men naturligtvis, vi kan alla ibland bli sura över ett eller annat, förbannade över ett eller annat, eller på annat sätt uppleva negativa tankar och känslor, och då kan man känna att man faktiskt mår mycket illa av det där. Och det är därför att det skapar kortslutningar. Och de kortslutningar kan alltså, om det är något som fortsätter, bli orsak till psykosomatiska sjukdomar. Så det vill säga, innan man blir förbannad på en människa, och det strålar ut genom vad man säger till vederbörande, ja, då vibrerar det ju genom hela det här universum. Så dels kan det vara ett mycket stort obehag för vår nästa här i vardagen, men det kan vara till mycket stort obehag också för ganska många av de levande mikroväsen som faktiskt också är vår nästa och som lever i det här universum. Och för dessa väsen har vi ett ansvar också. Så därför kommer det att ge perspektiver där människan också därigenom får ett helt annat förhållande när hon börjar fatta detta till sin fysiska kropp. Att vår tanke spelar en roll där, på samma gång som man kommer mer och mer in i det där, man ju också fattar att allt det där med födan och så vidare, det spelar en roll. Absolut inte så att Martinus står med en finger och säger, nu måste du bli vegetarian, det gör han inte. Men han säger att när människan så småningom utvecklas, då blir det helt naturligt för henne att hon också tänker på vad hon intager i det universum som går då i kretsloppet i sin fysiska kropp. Så det är något som i många olika variationer ger ganska stora perspektiv. Jag har 5 föredrag i Sverige och jag har kurs i Oslo i nästa vecka, så jag måste väl spara lite på min röst. Så jag tror att jag nu måste tacka för ikväll och säga jag hoppas på återseende. Högre än Kristus själv, och han hjälper oss, ja, när vi vänder oss till honom och klappar ifrån. Om du nu tänker dig att den Kristusprincipen, den gäller i universum, det är hela världsalltet och inte, ja, bara jorden och mänskligheten. Ja, men världsalltet är ju just var och en du. Det som vi var och en upplever. Ja, det är riktigt. Vi är världen, ja, och världarna. Ja. Men det är också utom oss, i makrokosmos. Ja, men alltså för var och en personligen så är det ju jag alltså. Och då är den underbara kontakten ni kan få. Ja, men det är jag helt enig med dig. För oss är ja, jag vill inte säga Jesus, jag vill säga Kristus. Ja, det kan du ju kalla, för det är Jesus Kristus som oss. Ja, Jesus, det var Jesus, det var ju det namnet Yeshua
som han fick när han var inkarnerad i en fysisk kropp och skulle framträda som en fysisk varelse. Men bakom det är han ju ett Kristusväsen. Men Kristi återkomst, det är ju inte att han visar sig i molnen, men det är ju att Kristus medvetandet utvecklas inom den enskilda människan. Ja, men jag tror vi stämmer. Det är vissa ord vi inte kan bli eniga om, men i principen tror jag vi stämmer överens. Jag tackar för ikväll och önskar en välsignad till allesammans. Ja, tack själv. Är det flera som vill ställa frågor eller så? Eller ska vi sluta för ikväll? Tack ska du ha. Ja, tack själv. Lycka till. Tillsammans. Ja, men då kanske vi ska sluta, men det blir alltså ett föredrag nu i den här säsongen i början av mars. Tack för ikväll.